Jag ska lösa den här ekvationen. Jag ser minustecknet före parentesen. Så när jag tar bort parentesen så byter de här termerna tecken från att vara positiva till att bli negativa. Så jag får då 8x-3x-10 minus 3x minus 10 är lika med 15. 8x-3x minus 3x det är 5x-10 stycken x minus 10 är lika med 15. Sedan då vill jag göra mig av med minus 10. här så Då får jag addera 10 på båda sidor. och Då får jag att 5x är lika med 25. och Sedan då dela båda sidorna med 5. så får jag att x är lika med 5.